Ja, det är måndag kväll. Daniel Tini ute på isen och det är träning på Mikes playoff-lag här med Stefan Fredriksson. I det läget, måndag är en favorit då. Ja, det är väl en favoritvecka, men inte annat. Det är nu en roliga början. Ja, precis. Ja. Så han har sett fram emot väldigt länge och får spela lite matcher där det vinner eller försvinner. Ja, det är klart. Du kom ju in när ni ledde serien stort, så du har inte fått uppleva så mycket nerv kanske. Nej, det har mer försökt anpassa mig i laget, komma in på ett bra sätt och lära mig hur vi spelar och så här. Det har gått väldigt bra tycker jag. Hur många matcher blev det du spelade? Ja, vad blev det? Det blev väl 8 matcher. 8 semifinaler. Ja, 8. Och hur har det varit då? Tycker du var lätt lag att komma in i? Eller? Ja, vi har fått ett väldigt bra mottagande, både föreningen och grabbarna i laget och allting. Så ja. Det har gått väldigt smidigt har det gjort. Och väldigt bra killar i laget allihopa. Ja, ja. Ja, har du kommit in något i stan då? Så, Ja, lite grann. Det har blivit mycket, många timmar på Hugos. Ja, ja Hugos och, är favoritställe tydligen. Ja, jag ska träffa Marcus Sjölin där imorgon och intervjua honom. Ja, här vi har försökt fördriva tiden så gott vi kan, André och jag. Det har blivit några vänner på stan och fikat mest, pratat igenom allting. Mycket, mycket hockeysnack har det varit. Ja, Motala är ingen vinterstad sådär lite kanske, men ni kan ju inbilla er hur det är på sommaren när ni har varit här något. Ja, precis. Ja, nu playoff då. Du är ju lite Alvesta-expert då kanske i laget. Och ja, man har ju stött på Alvesta rätt mycket både med Kallinge och Karlskrona innan. Så jag hoppas att kunna ge en del tips till Danne om hur de spelar och att vi kan de har rätt så bra förberedning. Vad spelar de för ishockey då? Alvesta är för mig, de är ett sånt lag som det är väldigt fina att möta dem hemma och borta. Ja. Det är alltid tufft att åka upp till Alvesta oavsett var de ligger i serien eller vilket lag de har. Utan ja. Så det blir lite grann nyckelmatt för den här serien på torsdag. Är det någon engagerad publik och så i sin hemmahall eller vad? Nej, det har väl inte varit så jättemycket publik de matcherna jag har varit där, men ja. De få som är, det hörs ju i alla fall. Någon som speciellt spelare ni ska se upp med då? Så ja, de har ju en kille, Peter Andersson tror han heter, som har lirat en del i Tingsryd innan. Aha, ja. Och han har en hel del rutin och en hel del bra kvalitet med, så han får vi väl hålla ett litet extra öga på. Ja. Sen, de har ju rätt många retstickor med Alvesta som garanterat kommer försöka få oss i balans. Har ni snackat om det eller kommer ni prata om det? Ja, vi har pratat lite om det redan och vi kommer väl förvarna killarna i laget om vilka de är inför matchen på torsdag med. Ja, ja. Så vi inte dras med i deras skit om man säger och börjar lägga fokus på fel saker. Ja, för det kommer de garanterat försöka göra för oss i balans. Ja, ja. Ja, jag ska inte upphålla det så vi får träna ordentligt. Men lycka till på torsdag, jag vill synas mer. Så. Ja, ja. Lycka till, tack. Stefan Fredriksson lämnar för träning. Vi lämnar också från Majsland.